Tja, välkommen till en helt ny video här på kanalen. Vad ska vi göra då? Ska vi köra kross? Vad? Svampbanan. Svampbanan nere i Tummelilla. Alltså erkänner ni sanningen att ni ska på sykurs? Varför ger ni? Vadå? Ni ska ju på sykurs, det är det jag skjutsar er till. Syk, alltså för fan. Sen ska ni på ballettkursen. Avslöja inte. Men vi ses sen på crossbanan. Hopp hopp! Hur kändes banan? Fy fan, vad kan du? Hur kändes banan? Nice. Då är den sista massarinen min. Är den där? Ja, får det. Du kan få dela den. Med mig själv. Vad tycker du om Londons nya crosskläder? Like my butt. London! Han får tips från Fylle. London! Så tog du det goda i mitten. Du hade ju den precis. Jag vet. Du ska först ta det innan du får vippa. Sanning eller konka? Ja. Ska du ta den? Ja. Ska du vippa? Nej, du ska inte vippa. Du ska vippa när jag säger till att du får. Är det någon jag gör så här? På banan så får du göra. Ja. Oh my butterfly! Oj, nu har vi inte. Aj! Yeah.